3129. Vi skulle leta efter y och x. Och y a, det är samma med b då. Y och x och y. 3129 för matte 2b, matte 2bc. 3125 för matte 2c. Jag glömde 3 på andra, men ni förstår. Okej, ska vi titta. Den här och den där är lika stora. De är radier, bägge två. Så har vi y redan direkt, är 24. Motiveringen är basvinklar i en likbent triangel är lika stora. Där är vi klara med den. Och sen har vi, om vi kallar den här till y, så har vi, eller v, förlåt, kan vi kanske kalla den till v istället. V. Så har vi v adderar med 24 grader, adderar med 24 grader, är lika med 180 grader. Motiveringen, vinkelsumma. Summan i en triangel. Okej. Då har vi minus 48 där, minus 48 grader, minus 48, minus där, grader. Så har vi v är lika med. Vad blir det? 2, sen 3, 132 grader. Det var vi. Nu är det dags att de har samma cirkelbåge. Här är deras cirkelbåge då. Så det betyder att v är lika med 2x. Alltså medelpunktsvinkel är lika med 2 stycken randvinkel. Så har vi randvinkelsatsen här. Satsen. Då så. Vad har vi nu? Det här är 132 grader. Är lika med 2x. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Så har vi x är lika med. Vad blir det? 6. 66 grader. Så har vi x som är 66 grader. Och y som är 24 grader. Vi är de har inte frågat om det, men det är viktigt att man kan använda den till att lösa x. Okej, den här nu, vi har ingen randvinkel. Vi har ingen medelpunkt. Men kom ihåg att vi har cirkelbåge här. Och det är till x. Och 23. Så måste vara x är lika med 23. Jag har b här nu. 23 grader. Motiveringen. Alla randvinklar med samma cirkelbåge. Är lika stora. Och sen y nu då. Ser du att y öppnar här. Kanske jag kan använda här en annan penna så att ni ser det. Där är en orange. Den här. Och så y. Den där öppnar här. Och det där öppnar här. Och det är samma med 55. De öppnar i samma cirkelbåge.
Så y är lika med 55. Så y är lika med 55 grader. Och det är samma motiveringen. Alla randvinklar. Det är rand. Det ser ut som u. Randvinklar. Vinklar. Aha. Det är lika bra. Så det var den. Randvinklar med samma cirkel. Jag hoppas att det, ja, det är fel säkert. Det uttrycket med båge är lika stor. Men jag hoppas att ni förstår vad jag menar ändå. Så.